kanelbullar. Hur som helst. Lycka till med dagens träningsövning, Ted. Du kan väl i alla fall tala om vad du och Björn har förberett? Jag vet. Jag är en hopplös pappa. Men ärligt, Fasan. Jag vill göra bra ifrån mig idag. Tina är så bra lärare. Och jag vill inte göra henne besviken. Det kommer du inte. Här har ni era luncher. Stoppa ner dem i ryggsäckarna. Och har ni alla mer vattenflaskor? Ja, jag med. Ja, tack. Hur mår mina hjälpredor idag då? Bra, tack Bobby. Jag har aldrig varit på en träningsövning förut. Kommer vi göra oss illa på riktigt? Eller ska vi bara låtsas? Ni låtsas bara, Kalle. Är det någon slags prov för dig, Ted? Ja, det är en chans för Tina, Bobby, Björn att se hur bra jag klarar mig. Nå, vet ni alla var ni träffar mig? Ja, Bobby. Då ses vi senare då. Lycka till, Ted. Tack. Jag önskar vi kunde hjälpa honom idag. Jag har precis bakat en massa kanelbullar. Åh, hans favoritbulle! Ta då med några till honom när ni är på väg till Bobby. Hallå, eller? Hallå! Vi har med någonting till dig. Kanelbullar! Åh, härligt! Jag älskar kanelbullar! Tack så hemskt mycket. Det är en sorts lycka till present inför idag. Fantastiskt! Jag sparar resten till sen. Fastan gillar dem också, vet du. Jag vet! Jag stoppar in dem här så länge. Tack så mycket. Vi ses senare, Ted. Lycka till! Tack så mycket! Anropar alla avdelningar. Är ni beredda? Polisen är beredd, Bobby. Brandmännen beredda, Bobby. Sjukvårdare är beredda, Bobby. Här borta. Vad långt det var hit. Vilken tur att vi har dricka åt er här. Bra, tack så mycket. Okej, så här är det tänkt. Vi låtsas att ni gått vilse i skogen och att var och en har en egen skada. Åh, vilken har jag? Det står skrivet på ditt kort. Åh, en stukad vrist. Jag har slagit mig på benet. Vad är din, Martin? Bara skrapsår på armen. Så här kommer vi att göra. Ni ska alla gömma er i de här buskarna. Sen skickar jag ut polisen. Det är deras jobb att hitta er. Sen läser de på era kort och skickar ut sjukvårdarna. Och Ted måste bestämma hur han behandlar skadorna. Just det. Men hur blir det med brandmännen? Vad ska de göra då? Hahaha, det är en senare överraskning. Så, iväg med er. Redo? Redo! Ja! Redo, Bobby. Bobby till Therese. Vi har en nödsituation. Tre barn är försvunna i vänskapsskogen. Larmet mottaget, Bobby. Vi är på väg. Sluta gunga så där, Kalle. Jag kan inte hjälpa det. Mitt skadade ben verkar. Timba! Hej, Timba! Kom igen, sätt dig igång då. Det här är ingenting att oroa sig för. Du klarar det bra. Vad är det, Timba? Vad har du hittat? Där är ni ju! Ni hittade oss! Hej, Therese! Hej, Max! Hallå, Timba! Bra gjort, gubben! Duktig pojke! Therese till sjukvårdare. Vi har hittat de försvunna barnen. Sjukvårdspersonal hit, tack! Okej. Mia har stukat vristen. Martin har skrapsår på armen. Och Kalle har slagit sig på benet. Okej. I så fall börjar jag med... Va? Åh nej! Jag blandade upp väskorna. Den med sjukvårdsgrejerna måste stå kvar på sjukhuset. Åh nej! Jag är så ledsen. Jag borde kollat väskan innan jag åkte.
Ja, men som tur är det bara en övning, så ingen skada skedd. Men om det hade varit en riktig utryckning nu, Ted, vad skulle du då göra? Okej. Jo, barnens skador är ju rätt obetydliga och de behöver ju inte behandlas här. Så jag skulle ta dem till sjukhuset så fort som möjligt. Bra svarat. Ja, men eftersom jag inte vill stoppa övningen väntar vi ett tag medan ni två åker och hämtar rätt väska. Vi gav honom bullarna. Det är vårt fel. Inte precis. Han ska inte lägga bullar i sjukvårdsväskor. Men vi gör alla misstag. Och jag tror han lärt sig en läxa. Men han ville göra rätt, men ändå blev det fel. Det kanske skulle göra honom gladare om någon annan också gjorde ett misstag. Det har du rätt i. Det fixar jag. Vad har du i den där då? Cigarettor? Ärligt talat, hur kunde jag vara så dum i hela huvudet? Här är de. Vi ses senare. Ja, du behöver inte fråga. Ja, det är rätt väska. Så bra. Då fortsätter vi väl då. Bobby till alla avdelningar. Övningen påbörjas igen. Nu. Bobby till brandmännen. Nödsituation. En eld har brutit ut i vänskapsskogen. Brandutryckning. Tom till Bobby. Vi är på väg. Tom, det är något jag vill att du och Fanny ska göra. Okej, så där. Nu, Kalle, är det din tur. Vad är det? Det brinner i skogen. Ni måste föra de skadade i säkerhet så fort som möjligt. Vi går ditåt, mot Peter och Anna. Vi måste gå den vägen. Det är Harry! Okej, Fanny. Kör hårt nu. Hoppsan, jag gjorde visst ett misstag. Bra gjort, Fanny. Där ser du, alla kan göra ett misstag. Jo, men det där var inget riktigt misstag, eller hur? Fanny gjorde det där med flit. Men det fick dig att skratta. Vi vill ju bara muntra upp dig, Ted. Du behöver inte vara sur på dig själv längre. Okej, tack. Det var det allihopa. Övningen är över. Vad sägs om kanelbullar som avslutning? Här är de. Är du säker? Ja, jag har lärt mig två saker idag. Den ena är att jag alltid kollar utrustningen innan utryckning. Vilken är den andra? Den andra är att kanelbullar är bra för att muntra upp folk med smärre skador. Och det räcker till en runda till. Oj,